Växjö är känt för sitt dåliga väder över nästan hela södra Sverige. Minst soltimmar i hela Sverige gör att man ofta sitter inne och har tråkigt. Men vi tänkte visa några ställen man kan gå till, även om solen inte skiner. Bowling är ett utmärkt alternativ för alla åldrar. Det finns också nästan alltid plats för drop-in, men annars kan man boka barnor till hela släkten, om man nu vill det. Det finns även ett fint café och de serverar även mat där som man kan spela hela dagen. Om man nu tycker det är för mycket motion att spela bowling kan man sätta sig på överlås med några kompisar och lana. Det är billigt, smidigare än att flytta sina egna datorer och det finns även cola och godis så man inte behöver vara hungrig. Om man vill kan man även boka nattlan med 10-30 personer som man kan spela samtidigt. Det finns även några ungdomsgårdar i Växjö och musikhuset är ett utmärkt exempel. Det är gott om utrymme och här kan man sitta och fika så länge man vill. På övervåningen finns det även 4 stycken replokaler som man kan sätta sig i och spela vad man vill. Det är gratis att sitta där och utrustningen finns på plats. Är man ett lite mer seriöst band eller artist så finns det även en studio i samma korridor där man kan spela in sina låtar och mixa dem så man kan släppa skivor. Om man vill kan man även hyra in en ljudtekniker som kan mixa åt dig. Det finns även 2 scener här, en mindre på nedervåningen för akustiska band och en större scen på övervåningen där man kan ha uppspelningar. Är man inte riktigt lika mycket för höga ljud kan man alltid gå till biblioteket som ligger ganska centralt. Även här finns det ett litet café och även datorer där man kan skriva ut bilder eller texter. Man kan även sitta här och plugga eller helt enkelt läsa eller låna böcker.